Simon, bara 1-1 mot AIK. Ja, tyvärr blev det bara det. Men nej, det är väl en bra poäng, en bra start. Det är väl kanske inte riktigt den typen av matcher som vi är vana vid att spela, men jag tycker vi hanterar det väldigt bra ändå faktiskt. Vi står upp, vi krigar. Sen de får lite mer boll än vad vi kanske vill att de ska få, men vi står upp och gör bra och gör mål tidigt och liksom, ja, klarar av deras anstormning ganska bra tycker jag. Drömmen om Europa lever? Ja, den lever i högsta grad. Så nu är det bara Varberg borta. Och så ska vi förbereda oss för det nu liksom. Så att vi hoppas att vi kan få ett bra resultat där borta också. Jag tror att vi ska kunna göra någonting bra där också. Ja, bra jobbat. Tack, tack.